Okej. Bara strömma redan nu. Jag inbillar mig att vi måste pejla in OBS efter mitt skitdåliga internet. Men för er som sitter här redan nu och förhoppningsvis hör min röst. Välkomna. FZ:s karantän-streams fortsätter. Okej. Vi hittar någon bra setup här för ljud och bild och allt. Så. Jag hoppas att ni har en härlig kväll allihopa. Trots corona. Bam, bam, bam. Hej Magnus, hej Belfry. Och ni 10 andra som är. Dåligt för exjobbandet. Jag har en polare som exjobbar nu som var tvungen att pausa allting. PG och corona. Så han ska ta upp det igen nu i påsk någon gång. Det är spännande att se om man kan ta examen i tid. Men bekräfta gärna att jag hörs i alla fall. Jag sitter på min ghetto-setup hemma nu, så det är inte studio-mic precis. Men borde funka. Jag ska bara få lite pejl på chatten på mobilen, så kan vi sitta och lyssna på lite härlig ost i en kort minut. Nämligen ingenting på mobilen om att vi är live. Här. Ska det bättre? Nej, det låter lite täppt, ja. Nej, jag tror det är nog mer att vi har gått över till mitt headset här hemma. Men jag har det bra. Jag har en kopp kaffe. Jag har en hel rad med Marabou havssalt. Jag har extra starkt snus. Jag har er. Käft på dig, Iber. Jag ändrar en till grej här också. Dra ner kvaliteten här. 144p på min mobil, så suger jag inte så mycket data. Här räknas varenda liten jävla megabyte. Eller megabit. Här är faktor 10 på det där, typ. Ja, okej, fuck it. Jag har snackat tillräckligt mycket skit, nu kör vi igång. Vi börjar från början. Det är mest ligga Dragon Age Origins. Gick till om... Alltså... Nej, inga dillchips. Gick till om ljudmixen också. Musiken är ju fantastisk, men... Man ska ju höra min fula röst också. The chantry teaches us that it is the hubris of men which brought the darkspawn into our world. The mages had sought to usurp heaven, but instead they destroyed it. They were cast out, twisted and cursed by their own corruption. They returned as monsters, the first of the darkspawn. They became a blight upon the lands, unstoppable and relentless. The dwarven kingdoms were the first to fall, and from the deep roads, the darkspawn drove at us again and again, until finally we neared annihilation.
Grey Wardens came. Men and women from every race, warriors and mages, barbarians and kings. The Grey Wardens sacrificed everything to stem the tide of darkness, and prevailed. It has been 4 centuries since that victory, and we have kept our vigil. We have watched and waited for the Darkspawn to return. But those who once called us heroes have forgotten. Jag undrar hur det ser ut på streamen, det är lite grinigt på min skärm. Det är ju inte We are gjort för few 1440. now, and our warnings have been ignored for too long. For I have seen with my own eyes what lies on the horizon. Maker, help us all. Var är Gurkan? Gurkan är ingen webbkamera. Gurkan har foliehatt. Okej. För det första. Blir man inte tårögd när man påminns på det där sättet om hur jävla bra BioWare var en gång i tiden? Fy fan! Ha! Det var 2009, det var på den tiden när de kunde göra spel. Ja. Har ni också tänkt på hur tematiskt det här plötsligt blev? Med Darkspawn, Corona, Grey Wardens, vaccinet där som guppar ute på horisonten. Det var inte alls tanken, men så blev det. Okej, men som sagt, vi ska spela omoddat Dragon Age Origins 5-5-spelet från BioWare. Från start. Vi ska inte ens, om vi kommer så långt så ska vi inte ens skippa fade-delen. Jag har faktiskt inte tänkt så jävla långt på vad vi ska spela heller. Men vi kommer typ att sitta, om internet inte pajar helt och hållet. Då tänkte jag att vi ska sitta här ikväll och mysa i typ 3 timmar i alla fall. Hälsa till Lisa också. Tycker jag. Musiken här, jag hade ju bara kunnat sitta här och snacka med er i 2 timmar. Musiken. Men vi kommer att spela som en kar, tror jag. Man vill inte gå miste om den mera smuttiga dialogen med Morrigan, om jag säger så. Human, Elf, Dwarf. Elf kanske. Klur det här alltså. Ni får gärna tycka till lite här i chatten. Hej Gurkan, varför gör du så läskiga filmer på pappas dator? Skickar du dem eller finns de bara på pappas dator? Fast jag tror inte det. Skicka sms om du svarar från Lisa. Jag vill minnas nej, det är jag som gör dem. Det måste jag ändå säga. Men de är inte bara på pappas dator. Men ja, guilty as charged. Det är jag som sitter och streamar i alla fall. Jag är lite på att göra in en backstab i alvjävel. Från slummen till och med kanske. Fan, diggade men inte det greppet när spelet var nytt. Att det fanns Dalish Elf, men det fanns också Ghetto-alver som var förtryckta. Ja, Claudia Black. Fantastisk.
Är det någon som blir förbannad om jag kör lite City Elf Rogue? Jag tänkte att vi skulle hugga folk i ryggen. Nämligen. Vi har ju Alistair som är tanken. Morrigan. Jag tror det blir bra. Greetings. Ja, just. Så får han heta... Jag tänkte först spela... Måste man heta Tabris? Man har bindestreck. Nej. Jag tänkte först spela Knights of the Old Republic 2. Då tänkte jag att våran Jedi skulle heta Kalle Fisto. Men om man ska heta Kalle, vad blir det då på alviska? Kalle. Det där ser ut som ett allnamn. Kalle Fisto. Tabris. Perfekt. Vi ska inte sitta i den här skiten för länge heller. Lite G-man på den här snubben. Jag tänker att vi bara tar någon preset, även om det går emot min bättre natur. Här hade vi fan också kunnat sitta i 2 timmar. Egentligen. Här har vi ändå någonting vi kan jobba med. Då hittar vi bara någonting lite mer roguigt. Nu kör vi. Jag får någon sån... How do you do? Greetings. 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 Charmed, I'm sure. Okej, han får lite swave. Tycker jag. Ska vi ge han en riktig jävla... Ett riktigt magnifikt luktorgan. Lagom magnifikt. Så. Näsan är själens spegel. Och lite ondare ögon kanske. Oj! Han har sett någonting. Fuck it, tar de det. Kalle Fisto Tabris. Just minns att man kunde spela lite tankigt med Rogue i Origins. Man kunde pumpa Dex och så fick de jättemycket dodge. Visst var det så? Jo. Cool grej. Lite som Pretty Boy, men ja. Näsan digger. Precis. Om vi ska sätta lite i cunning tror jag. Magic skit vi nog i. Strength. Nearly as critical for rogues. Okej, men det är 2 cunning, 2 dex och 1 i strength kanske. Jag vet fan hur det funkar med brytvärden och sånt, men det lär vi märka. Healing. Sätter vi coercion. Ta lite combat training. Jag minns aldrig vad som var viktigt här. Det var ett tag sedan jag spelade Origins. Men. Just ett deft hand. Hela det här trädet går ju på cunning och dex. Dual weapons också. Det lär vi använda. Det är dex. Jag tror tricket var att lägga i dex precis att man kunde få alla skills. Sen pumpar man bara resten av skiten i cunning. Så satte man sig i ryggen på någon. Och slog sönder dem.
Ja, jo. Ja, nu gör jag karaktären. Det får man göra spelet när man spelar spelet också. Så both worlds. Ja, below the belt ska vi ha i alla fall. Och vi ska ha stället. Perfekt. Vi kör på normal eller? Vi bumpa upp det till hard. Kan vi använda paussystemet med och sitta och snacka med varandra. Jag hoppas att... Denerim, the largest city and capital of Ferelden. Det blir lore. Long ago, the elves lived as slaves to humans, and though they've been free for many generations now, they are far from equals. Here they live in a walled-off community known as the Alienage, working as servants and laborers when they can. Despite these hardships, Denerim's elves are a strong people who take pride in their close community. Vilka jävla... Vad heter det? Tankard. This is the only world you've ever known. Until now. Stoop. Wake up, cousin. Why are you still in bed? It's your big day. Får man inte sova lite? Vad fan gör du i mitt rum? What, you're shy now? I sweet-talked your father into letting me share the good news. You do remember what today is, don't you? Han ska gifta sig, va? Eller? Someone's wedding. A double wedding. You're getting married and so is Soris. That's what I came to tell you. Your bride, Nessiara, she's here early. Eller Fisto och Nessiara. Nästan som Karl Ada. The sooner the better. Ju tidigare vi får den här skiten överstökad desto bättre. Det här är också så typiskt Bethesda, jag höll på att säga BioWare. Man kan redan börja käfta och tycka till om moral och samhälle. Jag vet inte vad jag tycker om det här. And who else are you going to marry? Besides, I already snuck a peek. She's beautiful. There's going to be music, decorations, feasting. Weddings are so much fun. You're so lucky. Hur många gånger har man inte sett det här med att typ en film eller en tv-serie eller spel problematiserar arrangerade äktenskap. Men sen så ser man att bruden är supersnygg. Och det är allt förlåtet. I don't feel lucky. Nej. Oh, in good time, cousin. This is your day, not mine. All right, I'll stop tormenting you. I should go talk to the other bridesmaids and find my dress. Oh, Soris said that he'll be waiting for you outside. So move it. Oj. Kommer att irritera folk. Hur vill ni? Jag har aldrig spelat Dragon Age Origins i det helt isometriska läget faktiskt. Jag spelade alltid mer som Kotor eller Mass Effect. Det här kändes lite som en gimmick på något sätt. Eller? Är jag tråkig? Ja, vi kommer att zooma ut när det blir strid i alla fall. Wow! 100 spänn från TM. Rakt in i ölkassan. 1000 tack för den donationen. Kul att du är här. Kul att så många är här. Vi kommer som sagt att sitta hela kvällen om internet tillåter. Och bara mysa oss fram genom ett av BioWares bästa spel. Oj, just det. Vi får se hur vi gör med det här. Jag tror vi har lite sån skit från Blood Dragon Plate. Nu måste jag stänga av tutorials. Lite överdrivet. Ja. Right. Som sagt, jag tror att vi har en massa skit någonstans.
någonstans. Det verkar vara Blood Dragon Platis nu i alla fall. Fan vad mysigt det här är. Känner jag direkt. Good morning, my son. It's your big day. Oh, I wish your mother could have been here. Vi snackar lite Still om den not här. pleased, I can see. Of course we can talk. Jag är inte helt nöjd med att det ska bli bortgift. Varför får jag inte bestämma själv? Tradition, child. With so little contact between alienages and so few chances to travel, you must trust your elders. The dowry has been paid, the chantry has issued the permit, and everything is ready. All we need is you. Men jag vill inte. I understand. Before I met Adaya, I was ready to go hunt for the Dalish. Just be glad I chose the match. Without parents to represent you, children like your cousin Soros end up marrying whoever the elder can find. All right, time for you to go find Soros. The sooner this wedding starts, the less chance you two have to escape. Liten chans, fortfarande en chans. Nej, jag ville se vem jag ska gifta mig. Soon enough. Ja. Oh, one last thing before you go, son. Your martial training, the swordplay, knives, and whatever else your mother trains you in, best not to mention it to your betrothed. Han har lite Jason Bourne i bakgrunden alltså. Well, we don't want to seem like troublemakers after all. Adaya made that mistake. Hon var en clever rogue, morsan. Yes, that she was. Take this. Your mother would have wanted you to have it. It's the very least I can give you as you start your new life. Go on then. I still have some things to do, and Soros is no doubt waiting for you. Jag ser att man kan göra omröstningar direkt i chatten. Jag hade gärna velat höra från er vad ni föredrar. En röstsatt protagonist eller tyst som i det här fallet. Jag tror fan att jag föredrar en tyst karaktär. Man får välja själv. Här är vi. Var är vi? Ferelden. I alvgettot. Det var ju inte ett svinsnyggt spel när det släpptes heller, skulle sägas. Jag tycker ändå att det håller ihop. I don't see the rug. We didn't leave it, did we? Fick vi av farsan då. Mammas stövlar. Perfekt. Till Dogge, jag dricker kaffe. Och äter Marabou havssalt. Allarith. Det är ett jävla alvnamn. You should be getting ready for your wedding. Let me enjoy my last moments of freedom. What are you wasting those moments in here for? Shoo! Huh? Ja. Har man en questlog? Jag har helt glömt bort alla. Då har vi såna grejer. Inventory. L. Och journal. J brukar vara journal, menar jag. Premium content. Det har vi gör också. Okej. Okej. Elfroot. Högt. I'm the Puppet King. I have a million knights. I'm King Merrick. You are dead. Inlevelsefullt. Flying mouse.
Nej, inget blod. Japp. Jag ska hålla mig från det. Especially in comparison to Jocke, mine. du kan ju passa på att Let's förklara introduce you to your dreamy betrothed before you say I do. för Fred och Lisa det här konceptet med arrangerade äktenskap. Alms for a man who can no longer work. Show a bit of charity this day. Oh. My lord, can you spare a coin for a man down on his luck? Vi fick ju precis 100 spänn av TM. Den här är bra, det är min bröllopsdag, det är du som borde ge mig gåvor. Eller ska man säga go crawl off and die somewhere? Nej. I worked on the docks, living day to day, never knowing if my family would go hungry. The humans always left us the dangerous work, in the high beams of the warehouses or in the water. I was rigged up, cleaning the side of a ship, when it drifted against another and my legs were crushed between. Nej. Ja, det verkar funka. Det funkar för mig själv. Okej. So now I live on the charity of those who don't even have enough for themselves. Det här är ju bara värre. Man kan säga, that's a sad story but not worth a coin. Jag hade hjälpt dig men jag har ingenting. Okej, nu ska jag kolla. I don't see the... Let go of me! Stop, please! It's a party, isn't it? Grab a whore and have a good time. Savor the hunt, boys. Take this little elven wench here. So young and vulnerable. Touch me and I'll gut you, you pig! Please, my lord. We're celebrating weddings here. Silence, worm! Oj. I know what you're thinking, but maybe we shouldn't get involved. I won't let these humans abuse our women. Fine. But let's try to be diplomatic, shall we? What's this? The two grooms come to welcome me personally. Ja, det här är ju ett svin. Han har ju gröna ögon till och med. Human scum. Mångrar den här skiten. Ja, nu borde gå härifrån. You hear that, Vaughn? Ha! Do you have any idea who I am? Vi vet ju ändå hur det här slutar redan, så det är lika bra att bara... Oj. Det där hade jag dock glömt bort. Are you insane? This is Varn Orien, the Earl of Denerim's son. What? Oh, Maker. Take him home. If you don't mention this, we won't. You've a lot of nerve, knife ears. This'll go badly for you. Oh, I really messed up this time. It'll be all right. He won't tell anyone an elven woman took him down. I hope so. I should get cleaned up. Is everybody else all right? Kan man nita honom där? I think we're just shaken. What was that about? Looks like the Jarl's son started drinking too early. Well, let's not let this ruin the day. This is Valora, my betrothed. Who's the girl with her? Not mine, I hope. Nej, vi är I'm snälla. lucky to finally see you with my own eyes. I'm sure the two of you have a lot to discuss. 100 spänn till om det går full 100%. Otäck. Sa inte Jocke precis att hans barn sitter och kollar? Vi måste sätta ett tydligt exempel för den unga generationen här.
I'm speechless. I hope I'm worthy of your affection. Come on, cousin. We should let them get ready. We'll see you two in a bit. Don't disappear on us. Or we'll hunt you down. Don't look now, but we have another problem. Is it Vaughn? Another human just walked in. Could be one of Vaughn's or just a random trouble. Event? Där är han. Either way, we need to move him along before someone does something stupid. Dragon Age Liam Neeson. Let's do this quickly. Barnen måste lära sig om Renegades tidigt i livet. Dunkan alltså. Fantastisk snubbe. Kolla på den här killen. Good day. I understand congratulations are in order for your impending wedding. Let's talk about your impending beating. Thanks, but please go. I'd rather avoid any unpleasantness. What manner of unpleasantness might you be referring to? I'm sorry, but I have no intention of leaving. I will ask you once more politely, please leave. Vi kan kompromissa. He keeps his composure even when facing down an unknown and armed human. A true gift, wouldn't you say, Valendrian? I would say the world has far more use of those who know how to stay their blades. It is good to see you again, my old friend. It has been far too long. Duncan har ju också ett magnifikt luktorgan. Jag tror det är därför han har valt ut oss. I was hardly forthcoming, and for that I apologize. May I present Duncan, head of the Grey Wardens in Ferelden. Why would a Grey Warden come here? The worst has happened. A blight has begun. King Kalen summons the Grey Wardens to Ostagar to fight the Darkspawn horde alongside his armies. Yes, I had heard the news. Still, this is an awkward time. There is to be a wedding. Two, in fact. So I see. By all means, attend to your ceremonies. My concerns can wait for now. Very well. Children, treat Duncan as my guest. And for the Maker's sake, take your places. Det är väldigt dialogtungt och actionfattigt här i början, men... We shall speak more later. Så är det. Om ni vill så skulle vi kunna rusha igenom där också. Komma iväg till Ostagar. There you are. I was afraid you'd run off. No, I'm here. Fellow groom in tow. Men vi har hela kvällen på oss. I'm so pleased to finally do this. It looks like everyone's ready. Good luck, Source. You too, cousin. Maybe it won't be so bad after all. Friends and family, today we celebrate not only this joining, but also our bonds of kin and kind. We are a free people. But that was not always so. Andraste, the Maker's prophet, freed us from the bonds of slavery. As our community grows, remember that our strength lies in commitment to tradition and to each other. Thank you, Valendrian. Now let us begin. Och Jocke Plutons befäl. Who brought us this world, and in whose name we sent of light, Oj. My lord, this is an unexpected surprise. Sorry to interrupt, Mother, but I'm having a party, and we're dreadfully short of female guests. My lord, this is a wedding. If you want to dress up your pets and have tea parties, that's your business. But don't pretend this is a proper wedding. Now, we're here for a good time, aren't we, boys? Just a good time with the ladies, that's all.
Let's take those two. The one in the tight dress and... Where's the bitch that bottled me? Over here, Lord Vaughn! Let me go, you stuffed shirt son of a... Oh, I'll enjoy taming her. And see the pretty bride. What do we do? De är ju... Ah, yes. Inte bäst The på att uppity skriva... runt that thinks he's worthy of speaking to me. Don't worry. I'll return whatever's left in time for the honeymoon. Gurkan. I'll kill you. I live in fear. Back to the palace, boys. Can you hear me, cousin? Are you all right? Bra. Vaughn took Shiani, Nessiara, Valora, and the rest of the women in the wedding party back to the palace. The Elder is talking to Duncan, that Grey Warden. Everyone is getting upset. That sounds dangerous. Let's see what they're talking about. Please, all of you, listen. I know you are upset and with good reason, but there is nothing we can do right now. He's right. Running after them will just make matters worse. So we do nothing. They took my sister. Ja, kan inte ruscha ett RPG. They were taken to the Arl's palace, I suspect. Normally I'd counsel patience. Unfortunately, stories about the Arl's son and his appetites are most disturbing. Se sen, Jocke. Ja, vi vet vilka stories som pratar. Talking about the Arl's palace. Even with the Arl and his knights gone, it'll be guarded. Elder, may I offer a suggestion? I work inside the palace. I could sneak one, perhaps two others in through the servants' entrance. Nobody will notice an extra pair of elves looking around. Vi dyker in och ut. Snabbt äventyr. But if we run into trouble, we won't be able to talk our way out of it. For that you will need weapons. Allow me to offer you my own longsword and bow. A man should be able to defend his loved ones properly. Thank you, Duncan. Then your path is set. I pray the Maker looks on it with favor. You're all insane. The guards will burn our homes down around us. Enough, Elva. You've had your say. They shall try. Alla For their dem own Elva. honor and the honor of the women, we must trust in the Maker. I'll make sure the way is clear. When you're ready, meet me at the alienage gate. Grymt. Då har vi en dagger. Och en crossbow. Perfekt. Han kan få... långsam. Grymt. Nu jäklar. Vi har sneak på... All right. Load L. You made it. I sent word ahead to get the servants' entrance unlocked. Are you ready to go? Jajamän. I've got some things. You can change on the way. Jag vet faktiskt inte varför man inte ser... Åh jävlar. Det
blev det strid direkt. Okej, då kör vi old school. Jag får attackera med... Så. Ställer jag mig i ryggen på honom. Ace Iron Shield. Jag vill ha honom själv också. Sorry, nu är det min tank. Eller fist. Tror jag att vi har gjort. Come, let's shed some blood. Aha! What to do? Watch out, cousin! All right. Det är inte bra. What's this? We go to combat. Yeah. Trollkastorn inte. Det är dumt. Men bort att man tillbaka HP när man levelar upp. Det är 3 poäng. Jag tror vi fortsätter. Vi lägger 1 i dexterity och 2 i cunning. Craft making, herbalist, survival. Nej, vi ser till att vi kan övertala folk. Helt enkelt. Så har vi dual weapon training. Även fast vi bara har en dagger. Oj. Kan alltså inte delta. Ja. Ska vi ut honom? Delighted. Wonderful! Irium. Var är vi på väg? Åh, så långsammare. Now this is more like it. Now this should be amusing. We go to combat. And how I'll defend myself if I have to. A finer scene of carnage I have yet to see.
Så man blir ju blodig i det här spelet. Hur är det? Är ljudet för högt i striderna så kan jag sänka det lite grann. Vad fan? This is it. There's a guard posted inside, but he's usually drunk or asleep. I don't know. They'll be entertaining Vaughn and his men, I imagine. Var hittar jag han Might då? be in his quarters, the north side of the palace. Slusken. Maybe. But don't think every elf you see is your friend. Plenty of bootlicks would sound the alarm for a pat on the head. Good luck. Keep your wits about you. Vi är redo. Mamma mia. Nu ska vi ta hand om Vaughn. Delighted. Intruders! Sound the alarm! What the I don't fuck? know if I can do this, cousin. Det var väl ändå onödigt. As you desire. Allting går ju hur bra som helst alltså. All right. Achievement. Tror vi skit i att You there! prata med kocken. Speak quick, worms, before I call the guards and they clip your nasty ears. Käften på dig. Fastän de är helt täckta i blod nu och är beväpnade. Så... Nej, vet du vad? Vi ska vara helt uppriktiga. Vi gör en Karl-Bertil Jonsson. Vi är för att döda din... You're bandits, rebels, outlaws. The guards will make quick work of you. Oh! You have no idea how long that Shem's had it coming. Ja, jo, nej. Det är jag som är Kalle Fisto. Well met. I'm Odwin, the cook's assistant. A friend of a friend said you'd be coming. They took the women you're looking for to Lord Vaughn's quarters. You should hurry. He's not known for his kindness. Now, if you'll excuse me, I'm getting out of here before the storm hits. Anna sprang. Duty guard. Where did you get a weapon, elf? Oh. You better talk quick, scum. I was, han var... Is that so? An unlikely story if I ever heard one. You maggots are gonna die slowly. Fuck. Okej. Nu måste vi tänka till då. Han får shieldbasha den där idioten. Stunnar jag honom. Sen så går jag på den här snubben. Jag tror vi lugnar oss lite med den andra. Men en sån. Tack. På honom.
alldeles strax. Gildash. And so I shall. As you desire. I'll defend myself if I have father! Oj. Nej, på ögat där. I hope I don't regret this! Drager den där killen. Perfekt. Just som man får ju tillbaka HP efter striderna i och för sig. Oj. Det är på dig. And so I shall. Jag tycker inte att det är mer än rätt att vi snor lite brandy när vi ändå här. Åh, jävlar! TM! Du vet att det är coronatider, va? Du kanske borde hålla på... Jag säger självklart 1000 tack, men... Fina donationer. För att det är inte så mycket rogue just nu. Det här är mer av ett döda allt och alla uppdrag. Okej. Vi bara gå in och stunna det. That was close! Oj! Sorry. As you desire. Jag visste inte att du hade det där ju. Right. Imponerande. Wow. Fulhjälm. Fulhandskar. Dias boots. Håller. Kan vi ge Saurus den där skiten så kan jag få lite. Nu snackar vi. Ska vi spara här. Autosave är F5. Kan det vara så? Jajamän. Quick save F5. Jag vet det. Well, that's one less elf breeder in the world. A shame though. Nice body on that one. She's still warm. How picky are you anyway? Vad fan? You two. You've got company. You just walked into the wrong room. You know how this works, boys. No witnesses. Okay. Lord Captain. Vi har såhär, Saurus får knocka den ena. Stunnar den andra. Ställer vi oss bakom kaptenen. Pilotfältar honom. Nu är vi skiten nu.
Wonderful! They killed her. I can't believe this. Really? Han hade bott i gettot hela sitt liv. I'll paint these walls with human blood. I'm with you on that. Let's keep moving. We should try to be quiet. Bara loota lite här också. All right. Answers. Inch. 10 koppar. Ska ta på oss. Spara. Det är en sån smygande känsla av att komma och storma ut folk från sidorna. Man har kommit och bonka ner den här killen. Stories men allvar. Just det, injury kits, man kan ju bli skadad. Just det, nu kommer jag på hela poängen med jag tror jag borde avbeställa att han per automatik. Erkänna baren. Löser ryggen på honom. Alltså den här animationen. Det är lite umgänge. Välkommen till streamen. Så gärna på att sitta och snacka lite med varandra nu så här i karantäntider. Måste man slåss mot dem om man släpper ut frågan. Jajamän. Dubbeldippa allt CT och jag. Så blir det ibland. Well done, I say. Well done. Tillbaka, perfekt. Stannar vi. I ryggen. Det är ett blodigt spel. Jävlar vad jag tar med vatten över huvudet. Låter dem komma ut. Och du shieldbashar den där snubben. Den är absolut ingen. I ryggen. Get honom.
Dör vi för att jag inte har något. Varför gjorde jag det här? Hell. Hur gammalt är det här spelet? Det här spelet är från 2009. Tror jag bestämt. Okej, jag ska springa på supersnabb toalettpaus. Alldeles strax tillbaka. Okej, vi är back in business. Gör om det här. Snyggt. Där inne är hundarna. Vi tar i en annan ordning den här. Get along? No. Jag får chillbärsa den. Med honom. Med ryggen. Hålla det över liv. Shame about the face. Glad that's over. As you desire. Undrar om vi ska... Vilken knapp har vi tactics på? Backspace. Väl. Ingenting på T alltså. Jag tror fan att vi gör så här. Ändra lite för stories här. Vad är han har nu? Jag tror att vi gör så här.
En defender. Vad byter vi oss där? Bränner han inte sin shieldbash i onödan. Helt enkelt. Okej, där inne är det 3 till. Nej, men det är lugnt. Så här. Doris för shield basher. Så här. This is more. We'll get you. I need to be brave. That's for shouting. I should like a draw. Tajt det här. Aha! What As you desire. Jag skulle vilja ställa in att han poppar en poultice när han blir låg, men vi har inte så många av dem just nu, så det känns lite smådumt. All right. Dog trainer. Det är lite så här svårt att veta vad som är hur fan kan det där inte vara backstep? Why do they bother? Hey now. After you. Let's end this quickly. Here we go. Watch out, cousin! You'll pay for what Bond did, human! Ja, kanske inte. Vi skiter i extra hundarna. Faktiskt. Faktiskt. Rör oss vidare. Lägg alla potions på hotbar. Vilken smart snubbe du är. Det är samma sak på honom. Även om vi kommer... Det var inte planen. Tack för tipset, Iber. Gjorde det som du sa. Det är lite upptaget med att döda human scum. Killbasha honom. Denna honom. I'll defend my stuff if I have to. Here! Come on!
Aj, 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 aj. Ja, det, eller hur? Det är realtidsstrider med paus. Som alla gamla BioWare-spel. Så när som helst så kan du pausa och gå ut i det här isometriska läget och välja var folk ska gå, vad de ska göra härnäst liksom. Så är det. När strider börjar, pausa spelet. All right. Och nu spelar vi på hard. Nästa svåraste. Sen som jag inte var inne på tidigare. Förlåt för att om jag bara går rakt in i det. Det är bara så här ett spel som jag utgår ifrån att alla spelar någon gång. Men så är det inte. Det finns även ett taktiksystem i Dragon Age Origins. Som bara är enkla sådana if-else-satser liksom. Till alla i ens party. Då kan man till exempel säga att om det finns en fiende som har mer än 75% HP, då slår han på precise striking. Jag skulle kunna lägga till att om hans HP är nere på en fjärdedel, då använder han en health poultice. Då slipper man hålla koll på det. Man kan även sätta in, du vet, att om och tanken till exempel, att om Rogen är omringad av fiender, då går tanken in och använder taunt för att ta över aggro. Det är en sån här grej som de tog bort mer och mer i Dragon Age 2, tror jag. All right. Och många saknar. Vi behöver nyckel. Of course. Jävlar. Lite irriterande. Den här svarta ska ju visa liksom backstab. Lite oprecis ibland. And so I shall. Spirit resistance. Ska vi ha. Of course. Vi kan sitta och grotta lite mer med tacticsen. Inte så viktigt just nu. All right. Ja, alltså vissa strider i Nightmare. Holy shit. Så här, man sparar innan. Men det är det som är så jävla finurligt med både tactic-systemet och alla pauser. Att man kan verkligen And so I shall. spela en strid dåligt. Alltså, och då menar jag skitdåligt. Så att man tänker att det här kommer fan aldrig att gå. Sen så tänker man till att använda alla knep och tricks man har till sitt förfogande. Går det i vägen. Ja, det. Fuck. Det fattar jag det. Bodyguard. Han är djur. Han har kompisar med sig. Eller är det bara han? Det var han. Så.
Slash... You'll pay for what Mark did. Here we go. Correctly. Play fair. If you must. I need to be brave. How did I get myself into this? Now this is more like it. Getting the part is yet to see. Där snubben med en halva. Inte ens ett stories för att våga sig 2 ben när vi gick in här. Ja, jo. Alltså... Of course. Dragon Age Inquisition är långt ifrån ett skitdåligt spel. Men jag tar ju Origins alla dagar i veckan. Grejen är att så mycket skit som Dragon Age 2 fick när det släpptes för att det bara, du vet, rehash, det fanns en grotta som de använde om och om igen. Och allt som var liksom dåligt med DragonAge 2. Jag tar fan hellre 2 än Inquisition. Don't worry, we'll make short work of these two. Quiet, you idiot! They're covered with enough blood to fill a tub. What do you think that means? Ja, det betyder att dina guards are dead. All right. Let's not be too hasty here. Surely we can talk this over. Bekmacke. Please, just get me out of here. I want to go home. Think for a minute. Kill me and you ruin more lives than just your own. By dawn, the city will run red with elven blood. Think about it. You know how this ends. Or we could talk this through. Now that you have my undivided attention. Alltså jag ska ända till Ostagar, så... Last chance. Kill me and destroy everything you care about. Or hear me out and change your life for the better. But cousin, what if he's right? They'll purge the alienage again. Some things cannot go unpunished. If you're sure, I'm with you. Pah! I always regret talking to knife ears. Now I'll just gut your ignorant carcasses instead. Whoop. Raiden, Jonally och Vaughn. Asshole-trion. We'll get you! And so I shall. Jag vill hacka han i rygg. Now this is more like it. Kul att jag sätter ut mina health potions och sen så går jag ändå in i inventory för att... You're simply no match for me. After you! What did you? He's dead.
Tell me we did the right thing, cousin. Det gjorde vi. Alla dagar i veckan. I'll check the back room for the others. Shiani needs you. And so I shall. Han var, vad brukar man säga? Too dangerous to be kept alive. Om du bara chillar lite där på golvet så ska jag bara kolla om jag kan loota någonting här. Don't leave me alone. Please. Please take me home. Kittlig mellan trampdynorna. So much blood. I can't stand to look at it. It's everywhere. You killed them, didn't you? You killed them all. Om du inte gillar blod, där är det fel spel. Ja, de dog som hundar. Good. Good. Is she going to be all right? I'm fine. Your friend got the worst of it. They said they were saving us for later. I can't believe you came for me. We should go. Soon. As in now. Helt rätt. I'll take the rear guard. I can't wait to leave this place. Too hot to handle. Has Shiani been hurt? Where is Tormi's daughter, Nola? Nola didn't make it. She resisted. They killed her. I see. Would you ladies please take Shiani home? She needs rest. Of course. Now tell me, what happened? One's dead. Glorious battle hände. Then the garrison could already be on their way. You have little time. Den är just det. Ferelden och landet. Den är med husstad. Don't panic. Let's see what comes of this. I seek Valendrian, elder and administrator of the alienage. Here, Captain. I take it you have come in response to today's disruption. Don't play ignorant with me, elder. You'll not prevent justice from being done. The Earl's son lies dead in a river of blood that runs through the entire palace. I need names, and I need them now. Det var jag och min dumma kusin. Det var jag. You expect me to believe one man did all of that? We are not all so helpless, Captain. You saved many by coming forward. I don't envy your fate, but I applaud your courage. This elf will wait in the dungeons until the Earl returns. The rest of you, back to your houses. Captain, a word, if you please. What is it, Grey Warden? The situation is well under control, as you can see. Be that as it may, I hereby invoke the Grey Warden's right of conscription. I remove this prisoner into my custody. Heyo. Son of a tie-down. Very well, Grey Warden. I cannot challenge your rights, but I'll ask one thing. Get this elf out of the city today. Agreed. Now I need to get my men on the streets before this news hits. Move out! Son of a tie-down bitch. Det är ett grovt uttryck. Say your goodbyes and see me when you're ready. We leave immediately. Jajamän. Det är ett BioWare-spel. Ja, jag var lite lur på om jag skulle spela Knights of the Old Republic 2 eller här. Sen föll det på Dragon Age. I did not do this for your benefit. Nu ska vi bli en Grey Warden. Grey Warden, and I found one. That conscripting you saved your life is only circumstance. You did what you had to do to accomplish your mission. We need people like you. Now quickly, say your goodbyes.
your life here is over. Mycket möjligt att Black Mesa-streamen fortsätter. Tanken var lite tag att jag skulle recensera det också, men det blev 9-2. Så Johnny Myrén, vår man i Thailand, recenserade Black Mesa. Ni kan läsa en recension på sajten om ni inte har gjort det redan. Nej, fuck it. Säg hej då någon annan gång. Jajamän. Good. Then we leave for Ostagar immediately. We will be traveling south through the hinterlands to the ruin of Ostagar, on the edges of the Korkari Wilds. The Tevinter Imperium built Ostagar long ago to prevent the Wilders from invading the northern lowlands. It's fitting we make our stand here, even if we face a different foe within that forest. The King's forces have clashed with the Darkspawn several times, but here is where the bulk of the horde will show itself. There are only a few Grey Wardens within Ferelden at the moment, but all of us are here. This blight must be stopped, here and now. If it spreads to the north, Ferelden will fall. Ho there, Duncan. King Kalen. I didn't expect a royal welcome? I was beginning to worry you'd miss all the fun. Not if I could help it, Your Majesty. Then I'll have the mighty Duncan at my side in battle after all. Glorious. The other wardens told me you'd found a promising recruit. I take it this is he? Allow me to introduce you, Your Majesty. There's no need to be so formal, Duncan. We'll be shedding blood together after all. Ho there, friend. Might I know your name? Jag som är Kalle Fisto. Pleased to meet you. The Grey Wardens are desperate to bolster their numbers, and I, for one, am glad to help them. I see you're an elf, friend. From where do you hail? As do I, though I've not been in the palace for some time. Do you come from the alienage? Tell me, how is it there? My guards all but forbid me going there. Ja, det är lite av ett skithål. Killed an Earl's son for raping my friend. You... what? Your Majesty, I would not have put it so bluntly. There are events in Denerim you should be aware of. So it seems. I will hear more about this matter later. For now, we have a war to attend to. Allow me to be the first to welcome you to Ostagar. The Wardens will benefit greatly with you in their ranks. Tusen tack. I'm sorry to cut this short, but I should return to my tent. Loghain waits eagerly to bore me with his strategies. Your uncle sends his greetings and reminds you that Redcliffe forces could be here in less than a week. Ha! Eamon just wants in on the glory. We've won 3 battles against these monsters, and tomorrow should be no different. Det irriterade mig alltid att det är ganska läckra hjälmar på de här idioterna. Men de går inte riktigt ihop med resten. Detaljer. I'm not even sure this is a true blight. There are plenty of darkspawn on the field, but alas, we've seen no sign of an archdemon. Disappointed, Your Majesty? I'd hoped for a war like in the tales. A king riding with the fabled Grey Wardens against a tainted god. But I suppose this will have to do. I must go before Loghain sends out a search party. Farewell, Grey Wardens. Perception 10 av 10 på kungen. Jajamän. Han är ju inte den skarpaste kniven i den kungliga smedjan. What the king said is true. They've won several battles against the Darkspawn here. Despite the victory so far, the Darkspawn horde grows larger with each passing day. By now they look to outnumber us. I know there is an archdemon behind this, but I cannot ask the king to act solely on my feeling. What would you have him do? Yet not enough to wait for reinforcements from the Grey Wardens of Orlais. He believes our legend alone makes him invulnerable. Our numbers in Ferelden are too few. We must do what we can and look to turn Loghain to make up the difference. To that end, we should proceed with the joining ritual without delay. Joining ritual, yes. Feel free to explore the camp here as you wish.
All I ask is that you do not leave it for the time being. There is another Grey Warden in the camp by the name of Alistair. When you're ready, seek him out and tell him it's time to summon the other recruits. Until then, I have business I must attend to. You may find me at the Grey Warden tent on the other side of this bridge, should you need to. Två magnifika näsor. Sådär. Nu är vi Ostagar alltså. Strålande sol. Tier. Tankan. Det finns ju lite side missions och grejer att pyssla med. Men jag är lite lur på att vi bara hoppar rakt in i... Fuck off. Vi skiter i det lite. Gå rakt på. Vi skulle kunna göra i och för sig är ju att... So, any last wishes I can help fulfill before you head into battle? Life is fleeting, you know. That pretty face could be decorating some darkspawn spear this time tomorrow. You there, elf. Where's my armor? And why you dress so preposterously? You're... Oh, yes, of course. Please, forgive my rudeness. There are so many elves running about, and I've been waiting for... It's simply been so hectic. I never thought... But please, pardon my terrible manners. I'm just the quartermaster, a simple man. No one special. You're forgiven, human, for now. Arms and armor for the moment. I also have some goods on the... So long... Han har bjudit på. Massa spännande skit. Det är inte så mycket som jag har. De här grejerna kostar ju svin mycket. Tyvärr. Vi säljer lite skit. Så att vi kan. Hur mycket pengar har vi? 1 guld och 38 silver. Vet vad vi gör. Shall I take that quiet glare as a no? Oh, well, too bad. Jag vet. Jo, vi ska göra en grej tror jag. Vi snackar med Kennel Master. This isn't good. I hate to waste such a promising member of the breed. Are you the new warden? I could use some help. Köp väskan. This is a Mabari, smart breed and strong. His owner died in the last battle, and the poor hound swallowed darkspawn blood. I have medicine that might help. I need him muzzled first. Go in the pen and let him smell you. We'll know right away if he'll respond. Ja, vi ska kolla det där med väskan. I'd really hate to have to put him down.
Var är han? Rufus. Kill the dog. Nej. Ska vi inte... Well done. Now I can treat the dog properly, poor fella. Come to think of it, are you heading into the wilds anytime soon? Ja, jo. Det är utan tvekan det bästa. There's a particular herb I could use to improve the dog's chances. It's a flower that grows in the swamps here, if I remember. If you happen across it, I could use it. It's very distinctive, all white, with a blood-red centre. Good. In the meantime, I'll begin treating our poor friend. Perfect. Can spare low gains. Ash for... You there, elf. What's your name? It's Pick, sir. Go tell Turn Logain that the war party is ready to begin. Alla vän. So, right. Scum. Armory. Ja, så länge vi har koll på hunden så tror jag att vi skiter lite i de andra små sakerna man kan göra. Hello again. Is there something you need? Let me... Backpack. Each backpack purchase automatically increases inventory capacity by 10. Det är dumt att jag sålde en massa skit och köpte grejer. I och för sig, men vi har ju nästan råd. Sälja Lyrian Potion. Så jag minns aldrig om man behöver de här private documents eller någonting. Jag tror fan inte det. Ja, nej, fantastiskt. Jag spelar igenom Origins 4-5 gånger tror jag, genom månaden. Men nu var det ett tag sedan. Jag har inte spelat igenom det sedan 2016, 15. Sånt. Tror jag. Vi kränger 2 stycken av dem. Att vi kommer att hitta. Perfect. Var är Alistair? I ryggen. Mysig torsdag gudar. Mysig torsdag på dig också gammaldags. Och mysig torsdag till alla andra som är inne i chatten just nu. What is it now? Haven't Grey Wardens asked more than enough of the Circle? I simply came to deliver a message from the revered mother, Sir Mage. She desires your presence. What her reverence desires is of no concern to me. I am busy helping the Grey Wardens, by the King's orders, I might add. Should I have asked her to write a note? Tell her I will not be harassed in this manner. Yes, I was harassing you by delivering a message. Your glibness does you no credit. Here I thought we were getting along so well. I was even going to name one of my children after you. The Grumpy One. Enough. I will speak to the woman if I must. Get out of my way, fool. You know, one good thing about the Blight is how it brings people together. Han är ju lite av ett arsle, Alistair. Ska man säga. You are a very strange human. You're not the first to tell me that. Wait, we haven't met, have we? I don't suppose you happen to be another mage. It must be Alistair. And that makes you Duncan's new recruit, I suppose. Glad to meet you. As the junior member of the Order, I'll be accompanying you when you prepare for the joining. Nej, men fan, man lär sig att tycka om den här snorungen. Pleased to meet you. My name is Califisto. Right, that was the name. So I'm curious. Have you ever actually encountered Darkspawn before? Nine. When I fought my first one, I wasn't prepared for how monstrous it was.
I can't say I'm looking forward to encountering another. Anyhow, whenever you're ready, let's get back to Duncan. I imagine he's eager to get things started. Ja, jo, han är en liten lustigkurre. You do? Huh. That's a switch. If you have any questions, let me know. Otherwise, lead on. Yes. 38 strength. Så fan. Kommer inte få på ett tag. Jag ska bara kolla lite nu vad Alistair har för skit. Ing attack, by ranged attack, shield cover. Ta bort den där bashen tror jag. Shield pummel. Vi har fan så här. Men enemy är... Ska kunna... Elite or higher. Gör en shield pummel. Sparar vi bashen. Så gör vi så här för att vi kan. Perfekt. Gör det så i alla fall. Ni kunde spänna in till Thomas Helenius ölkasse. Jag vet fan om man sitter här nu, men jag ser till att berätta till honom för honom att han fick klirr i kassan. 1000 tack igen TM. Dina donations. Jag ska se till att göra något bra av dem. You found Alistair, did you? Good. I'll assume you're ready to begin preparations. Assuming, of course, that you're quite finished riling up mages, Alistair. What can I say? The revered mother ambushed me. The way she wields guilt, they should stick her in the army. She forced you to sass the mage, did she? We cannot afford to antagonize anyone, Alistair. We don't need to give anyone more ammunition against us. I apologize, Doug. Som jag sa tidigare TM, vi är oerhört tacksamma för alla donations vi får. This men is Sajori, a knight from Redcliffe. Det är inte... And this here is Daveth. Jag hoppas att det inte drabbar någon fattig just nu. That's me. I'm a fellow. And this, of course, is the recruit that Duncan said he was bringing. I am Califisto. Pleased to meet you. Now then, since you're all here, we can begin. You four will be heading into the Kokari Wilds to perform 2 tasks. Nej, 1000 tack till dig TM. Obtain 3 vials of darkspawn blood. 1 for each recruit. Jag ska förvalta dina donations med omsorg. Finally some action. Without a doubt. Darkspawn aren't renowned for their willingness to offer up their blood. There was once a Grey Warden archive in the wilds, abandoned long ago when we could no longer afford to maintain such remote outposts. It has recently come to our attention that some scrolls have been left behind, magically sealed to protect them. Alistair, I want you to retrieve these scrolls if you can. Find the archive and 3 vials of blood. Understood. The scrolls contain treaties promising support. Treaties that may prove valuable in the days to come. Watch over your charges, Alistair. Return quickly and safely. We will. Then may the Maker watch over your path. I will see you when you return. De hade verkligen hittat... Nu ska jag snacka lite speldesign i 15 sekunder. Alla BioWare-spel på den här tiden funkar på exakt samma sätt. Det var en litet intro, sen kom man till Ostagar eller till Taris eller whatever the fuck. Och gjorde någonting, slutade i misär, sen fick man ett uppdrag att besöka 3-4 olika ställen i
vilken ordning man nu än vill. Det är klart att det har ju kommit mer raffinerande setups sen dess. Men shit vad jag verkligen inte behöver mer än så. Alltså i Mass Effect då blir man en Spectre, sen får man ut och slarva runt i universum. Dragon Age blir man en Grey Warden. Du vet, Kotor, då ska man gå och hitta bitar till den här Starforge-kartan. Man skulle kunna säga att det är lite fantasilöst, men holy shit vad det funkar bra. Mattias Hermansson, så gott. Kul att du hakar på. Jag håller nog på en timme till i alla fall. Ska ta oss till Loddern i alla fall. Vi måste ju träffa Morrigan. Undrar om det här kommer gå att låta hända. Större problem. Fan om jag håller med om att första Mass Effect är man kul. And so I shall. Jag vet aldrig när man kan få användning av en massa wolfpelts. Ni inser att Jocke Burnett och Thomas Elenius kommer bli gråhåriga om ni bara säger att ett spel från 2007 räknas som retro. Så bara sänka volymen på musiken lite grann. Det är så satans högt nu i tiden. Okej. Missionary logby. Better to log. Ska hitta en blomma. En vit blomma med röd mitt. Och så ska vi döda lite darkspawn. Who is that? Ja, jo, den var brutalt högre än den där striden. Jag vet fan vad. My scouting band was attacked by darkspawn. They came out of the ground. Please help me. I've got to return to camp. Lön på onsdag får tillbaka på deklarationen, säger Fredrik Nordstrand. Vilken jävla ypperligt läge att påminna folk om att deklarera. Det öppnar ju nu den 17. Och om man inte ska ändra någonting som ni vet så kan man ju bara signera digitalt och få cashback i april. Om man nu får tillbaka, jag hoppas att ingen där ute har fått restskatt. Det är en för jävla grej. I have bandages in my pack. Thank you. I've got to get Sim out. Ant på 3 disketter. Did you hear? An entire patrol of seasoned men killed by darkspawn. Calm down, Sir Jory. We'll be fine if we're careful. Those soldiers were careful, and they were still overwhelmed. How many darkspawn can the 4 of us slay? A dozen? 100? There's an entire army in these forests. There are darkspawn about, but we're in no danger of walking into the bulk of the horde. How do you know? I'm not a coward, but this is foolish and reckless. We should go back. Han är visst en coward. Overcoming these dangers is part of our test. You sound like a coward to me. Fuck it. I still do not relish the thought of encountering an army. Know this.
All Grey Wardens can sense darkspawn. Whatever their cunning, I guarantee they won't take us by surprise. That's why I'm here. You see, Sir Knight, we might die, but we'll be warned about it first. That is reassuring. That doesn't mean I'm here to make this easy, however. So let's get a move on. Iber fick tillbaka 14k förra året. Ni kan ju också, om ni har någon sån min myndighetspost eller Kivra eller någonting, kan man gå in och kolla ett par veckor tillbaka om man ska få igen eller betala tillbaka. Det kan ni också göra. Gå in och kika på den där preliminära. Men det där med skatteåterbäringen, det brukar ju vara så att alla minst några gyllene år man typ sommarjobbade medan man fortfarande gick skola och skattade stjärten av sig. Fick man igen massa pengar. Så köpte man bara dumma grejer för. Okej, där är det definitivt fiender. Om vi ska... Vi gör en liten lov hit bort först. Där. Of course. Jag har för mig att det är fight här borta också. Man inte behöver göra. Men Here's we will need to fight them like one at a time. Vi gör så ändå. En look, look. Jag vet inte varför musiken blev så svinhög där någonstans. Gör så här. Faila in. Ska göra det. Har vi ingenting att... Är det som bara suger i sig alla våra potions? Lite småkorkad har ju det. Här är det bra. Allt smör i världen. Det är inte kunna buttra upp den där skiten. Måste jag slåss mot 500 vargar nu igen? Ja, jag ber om ursäkt. Det finns inte så mycket taktik än. Det är min maxa lite på. Backstabba där vi kan. Det finns en autoloot-mod. Som sagt, just nu så spelar vi helt omoddat. Undrar att se igenom det här. How do you know? Bara... Jag ska inte glömma bort att hämta det där brevet heller. När jag sket i det blå skåpet. Dog helt onödan. Wildflower.
har vi... Jag tror jag typ att vi... Okej, vi tar den här fighten. Men vi gör det smart för en gångs skull. Max delta. Gör vi så här. Sätter Alistair på att snacka skiten ur honom. Han får dirty fighter den där killen. Ja, jag skiter i vad du gör. What? Jag ska smyga upp. Gör de här lite. This is more like Kan ha skit i det blå skruppet. Så vi springer. Vad äger du? Det var så uppföljaren när han blev definitivt mer om att bara köpa på. Dragon Age 2 hade ju fortfarande i princip samma stridssystem, men det var bara att från ingenstans började alla slåss som att de var med i en anime-serie. Det är inte jätteflashigt i Origins, men det är nog nästan därför jag tycker bäst om det alltså. Vi försöker, ska vi ge oss på den här sidofighten? Kolla om vi kan hitta på något smartare än det vi gjorde förra gången. Ja, ju. Alltså man får ju leka lite barnvakt. Men det är därför det är så jävla läckert. Man kan ju komma undan det genom att tänka till med strategin liksom. Okej. Ska vi tänka till här. Archer där. Det känns inte som att Archers gör så mycket skada ändå. Jag vet inte varför jag är längst fram med Kalifisto. Och Alice är i toppen. Vi gör så här. Om inte de gör något dumt nu. Du ska dirty fighta honom. Du ska shield basha honom. Du ska inte blowa honom. Den Kalifisto och dirty fighter den där snubben. Right to the face. As usual. Eller oss i ryggen på dig. Kameran är inte min vän just nu. Var är du på väg? Jag skickar dig på Archer. Come, let's shed some blood. Ja, den där idioten kommer jag måste få han. Hålla lite koll på. Det är pinsamt att vi dör mot en Archer. Sånt som händer. Hur är det? Jag vet inte. Det är dött här. Undrar om jag bara ska springa för mitt liv.
Tillbaka till Alistair. God damn it. Vilken jävel. Problemet att vi bränner igenom alla våra helpots. Ja, eller hur? Ostagar ett typ del 2. Jag tror vi skiter i det där. Skiter i just nu i alla fall. Jag kan spanka någon här borta istället. Look there. Poor slobs. That just seems so excessive. Jag ska inte vara dum, jag tror jag ska springa med Alistair. Se vad jag gör med här. Ja, just det, de slåss där. Vill typ minnas att Sweeping Strikes-grejen inte är helt det som... Darkman, de har förmåga att faktiskt få ihop. Fan. Of course. Now that was a little rough. And so I shall. Ingen snackar skit om Mountain Blade, ingen. Hej Johan! Kul att du är här. Denna kväll. Fan kunde vargarna vinna det där. Det är lite dumt om att bränna allt guld jag hade. Och köpa poultices. Om Alice ändå bara skulle tjugga sig igenom allt vi hade på 2 minuter. Missionary Rigby. Find the cache mentioned in the will and take it to Jetta in Redcliffe. Met to meet his father, consulted, note a letter to Jogby for more information. Fuck it. Ja, vi har ju allt Darkspawn Blood vi behöver. Ska bara hitta alla diplomatiska dokument. Utan att dö på vägen. Det var ett otäckt jävla ljud. Så det är så här road skit.
ska det inte se ut. Of course. Greetings. It is good to finally have a moment to speak with you. Som att jag vill prata med dig, din dumme fan. All right. Jori. Pam pam. Känner den ändå lite smått ringrostig. Det hjälper inte att jag går runt med de två av de största idioterna i hela Ferelden. Men. All right. Nu ska vi träffa ett stycke spelhistoria. Oregon. Nej. Emissary. Mage jävel. Det bär sig skit. Då rycker vi upp för att rädda den här idioten. Åh nej. Tror vi gör så här. Flytta nog bak. Låt dem komma till oss. Ja. Det gör så mycket åt det där. Eller fist då. Ta stunnar den här snubben. Du stunnar den andra snubben. Here. Är du väl kan göra det. Så du ser bara till att döda allt. Here we go. Jag gick inte så någonting. Vi kommer ju bara kliva rakt in i de här fällorna nu. Jag har ingenting att dricka ut. Glory. Verkligen att jag det är rätt knivigt det här spelet alltså. Jag spelar långt ifrån felfritt just nu. Shit. We must be victorious. Still going strong, jajamän. Jag kollar vad vi startar. Still going strong, men vi får ju skiten handed to us just nu. Just detta introt. Superganken. Jag menar allvar. Ja, den här gången ska vi inte skicka iväg. Vi bara ska ta det lite lugnt. Så är de här. Den är. Vad fan hände där? Det där gick splendid. Nej! Vet du vad vi gör? Snart Morrigan om vi bara tar oss förbi den här jävla fighten.
panna. Do this, do that. Okay. Jag måste skicka in den här. Death Magic. Ja, vi kan ta oss fram innan han gör något dumt här. Där kör vi honom. Ryggen där. Det var mer än 4 mot ännu mer smak. Nu tar vi det jävligt lugnt här. Vi vill inte gå in i de här fällorna i onödan. Försöka... Du måste verkligen dricka någonting. I shall. See there? That's a trap. I would watch out where I use. All right. Vill hålla... Ja, om du bärsar honom. Glory, du får... Få honom också. Så stunnar vi honom. Stunnar honom. Det var så backstab. Sish. Fylla på arslet. Right. Down you go. They're too tough. Okej, Alistair dog. Vi vann i alla fall. Jocke är tillbaka hit. So, you're the one we spent all that time waiting for, hmm? God damn it. Jocke är tillbaka i 2 sekunder och det är redan lumpar minnen igen. Like it. Pinch of ashes. Sweet, sweet. Bra. Så jag glömmer fan alltid bort vad det är man ska... Ambush in the wilds. Ibelumpen, det är någonting man gjorde förr i tiden innan staten bestämde sig för att det var någonting som du och jag inte skulle göra. Spännande bugg det där. Level up. Han är dexterity och 2 i den. Fortsätt dumpa där. Vi är lite glass cannon, men fuck it. Poisons eller coercion. Vi vill kunna snacka oss igenom grejer i och för sig. Ja, ta coercion. Combat. Backstabs. Swift strike, vulnerable area. Bonus till armor pen. Bra. Då har vi dual weapon sweep också. Så lite. Nej, vi specialiserar oss lite på
Slå skiten när farliga fiender. Vi rör oss. Om vi hittar något skojare på kullen. Tjum. Brute när vänder igång. Får vi med om att vi ska köpa flaskor sen när vi kommer till loddern. Det är ett tag kvar. I'm sensing more dark spawn. In dig först. Nej. Shieldbash där. Stanna honom. Kommer strika honom. Right then. Just det, alfa. Försöker fighta honom. Bakom. Okej, nu ska vi ta det lugnt så. Vad vi jobbar med. Vi får till... Vi får gå på alfan också. Där. Go to combat! Nej, vad fan byter du? Där bäst. Okej, den är på gång. Så shield bash. Där snubben. Det är som vanligt. Så du klarar dig. Kan du dig och ta honom. Let's shed some blood. Don't say I didn't warn you. Right. There you go. Ha! Vad dåligt det går just nu. Holy fuck. Okej, vad vill jag? Det är för dåligt. Jag kan väl skylla Guras till korta kommanden på att han spelar med en handkontroll. Jag spelade inte med en handkontroll i snö. Snö var dålig med mus och tangentbord. Ska scouta läget här. Vi har en fläskig idiot längst bak. En snö med pilbåge. Acid flask. Shield cover. Vi börjar shieldbasha honom. Yes. Nu ska jag rensa allt annat innan vi går på honom. Det kanske funkar bättre. Han är på väg Mighty blev skit när honom.
Fuck honom. And how? Där. Skit i dig. Kom igen. Jag vet. Så. I turn. Den har skägat till, den har skägat till. Så. Kommer strika honom. Lite. Hur är det? Vad är det här egentligen? Så man kan träffa sina polare. Ja, vi får offra Davis. Fan, det var en bra idé. Underarms på honom. Shield basher. Även så. Jaj. Det är inte bra. Det kommer inte räcka långt. Jag tror vi kan hålla oss vid liv bara genom att tugga elfroot. Nej. Yes. Men jag tar en pil i ryggen nu och dödar. That's gonna hurt. Off I go. Miss. En elfroot. Och där. New tactic. Missa. Kom igen. Ah, fuck. Okej, nu ska vi lugna ner oss här. Vad är det för tactics? Alistair, om vi sätter honom på Defender, David på Archer. Jory får göra någonting. Det är så här. Lite higher. Underarms now. Tar truppen Alistair. Får det där direkt. Tyckte ändå att vi hade en halvbra idé där ett tag. Man bara shieldbashar den där snubben. Kanske vi sätter gillbåge på honom. Vi kanske är en pinning shot på den där snubben. Bra.
Vi anfaller den där idioten. Man pinnar honom. Den snubben. Eller så får tanka lite. Innan Alistair dör så kom igen. Jag blir ännu sämre än förr. Hurlock Alpha är på väg mot Jor. Jag vet men On it. Fan vad jag pysslar med just nu. Så mycket till helvete. Det där var inte en vinnande strategi. Tänk om vi inte tar oss förbi det här, så får vi aldrig träffa Morgan. För att vi är för jävla dåliga. Jag skäms om min familjs vägnar just nu. Men chatten, hjälp mig nu. Fan. Ska vi tackla den här skiten? Jag kan inte skruva ner svårighetsgraden liksom. Okej, ny taktik. Flytta hela gänget. Do this, do that. Där är det. Ja. Fått aggro. Ute och kisar det här lite grann helt enkelt. Vi vapen på honom. Börjar skjuta den där snubben. Han är någon typ av Good Brave där. Jag vill bak honom. Jag fram honom. Right to the base. Tänker vi med portalen. Yes. Here. Any last? Snälla bara stå still. All right. Jävlar vad du missar. Ja. Det är dit. Så du sätta en pinning shot på den där idioten. Eller en gang squad på den här killen. Vapen på dig. Stunna honom. Jory går på den där killen. Strike. Den här
Jag och Alistair slår jag. Jag ska smyga runt på den här killen. Ja. Jag går på honom. Du får shieldbasha honom. Push them back! Han är död. Den där killen med allt. Idioten dog. Roll. A finer scene of carnage I've yet to see. Mamma mia! Jag satt den. Alltså jag har aldrig sett den här typen av... Aldrig sett den här glitchen tidigare. Enchanted dagger, grey iron. Den tar vi. Jag har behövt lite injury kits just nu alltså. Har vi Davis. Ska få lite fire arrows. Perfekt. Alistair var det för sköld. Templar shield ash. 4 defense. Där. Eller fisto. Enchanted dagger. Men det är säkert bara gå ut därför. Jag vet inte varför jag håller på det då. Okej, nu, holy shit. Nu ska vi äntligen få träffa Morrigan. Well, well. What have we here? Are you a vulture, I wonder? A scavenger, poking amidst a corpse whose bones were long since cleaned? Or merely an intruder, come into these darkspawn-filled wilds of mine in search of easy prey? What say you, Scavenger or intruder? Morrigan fangirl. Fanboy. Finns en sån. Tis a tower no longer. The wilds have obviously claimed this desiccated corpse. I have watched your progress for some time. Where do they go, I wondered? Why are they here? And now you disturb ashes none have touched for so long. Why is that? Don't answer her. She looks chastened, and that means others may be nearby. Oh, you fear barbarians will swoop down upon you. Yes, swooping is bad. She's a witch of the wild, she is. She'll turn us into toads. Witch of the wilds. Such idle fancies, those legends. Have you no minds of your own? You there. Elves are not frightened little boys. Tell me your name and I shall tell you mine. Jävlar, jag måste hämta mobilladdare. En sekund bara. Jag kan inte tappa chattens hjälp när jag behöver den som mest. Jävlar vad det osar gift från mina knivar. Det är inte så diskret. You can call me Kalle Fisto. I am Kalle Fisto. A pleasure to meet you.
can call me Califist. And you may call me Morrigan, if you wish. Shall I guess your purpose? You sought something in that chest? Something that is here no longer? Here no longer? You stole them, didn't you? You're some kind of sneaky witch thief. How very eloquent. How does one steal from dead men? Quite easily, it seems. Those documents are Grey Warden property, and I suggest you return them. I will not, for 'twas not I who removed them. Invoke a name that means nothing here any longer if you wish. I am not threatened. And who removed them? 'Twas my mother, in fact. Flemeth, årets morsa. Mother? Yes, my mother. Did you assume I spawned from a log? A thieving, weird talking log, perhaps? Not all in the wilds are monsters. Flowers grow as well as toads. If you wish, I will take you to my mother. 'Tis not here, and you may ask her for your papers if you like. We should get those treaties, but I dislike this Morrigan's sudden appearance. It's too convenient. I say we go with her. Tell me more about your mother first. Är du en häxa från vildmarken? Why not? I do not meet many people here. Are you all so mistrustful? Tell me more about your mother first. She prefers her privacy, but I imagine she will be curious enough why you were here. Come, see for yourself. Have I been dishonest? Some call us witches, yes, but purely out of superstition. You know what the Circle of Magi is, don't you? The Circle requires an accounting of all mages. That is the law of the land and the Chantry. If you wish to tell your chantry about me, go ahead. I have nothing to fear from priests. I say we go with her. In the pot, she will. Just you watch. If the pot's warmer than this forest, it'd be a nice change. Follow me then, if it pleases you. Jory och Davis. Två otroligt stora töntar. Fighten med Flemeth är inget att leka med. Mother. Nej, det stämmer. Fan helt och hållet. Grey Wardens who... I see them, girl. Much as I expected. Are we supposed to believe you were expecting us? You are required to do nothing, least of all believe. Shut one's eyes tight or open one's arms wide. Either way, one's a fool. She's a witch, I tell you. We shouldn't be talking to her. If she's really a witch, do you want to make her mad? There's a smart lad. Sadly irrelevant to the larger scheme of things, but it is not I who decides. Believe what you will. And what of you? Does your elven mind give you a different viewpoint? What do you believe? Om man är sugen på att gråta blod kan man ju passa på att möta henne när man är underlevlad på Nightmare. Det är inte jättespännande. Not sure what to believe. A statement that possesses more wisdom than it implies. Be always aware. Or is it oblivious? I can never remember. So much about you is uncertain, and yet I believe. Do I? Why, it seems I do. So this is a dreaded Witch of the Wilds. Witch of the Wilds, huh? Morrigan must have told you that. She fancies such tales, though she would never admit it. Oh, how she dances under the moon. They did not come to listen to your wild tales, Mother. True, they came for their treaties, yes? And before you begin barking, your precious seal wore off long ago. I have protected these. You... Oh, you protected them? And why not? Take them to your Grey Wardens and tell them this blight's threat is greater than they realize. Ja, alltså hon gick ju verkligen från att vara en ruffig farmor i ettan till att bli typ the mother of dragons i tvåan. Jag vet inte fan om jag var ett fan av hennes redesign. Sen kan man väl säga att det finns en förklaring i spelet för varför också. Men I digress, britterna säger.
Either the threat is more, or they realize less. Or perhaps the threat is nothing. Or perhaps they realize nothing. Hade ju kunnat valt någonting Oh, lite do not där mind mitt me. emellan. You have what you came for. Time for you to go, then. Do not be ridiculous, girl. These are your guests. Oh, very well. I will show you out of the woods. Follow me. Follow me. Morgan och Flemmet alltså. Inte helt okomplicerad relation. Okej, fuck it. Nu ska det bli Grey Warden så. Men... när vi gör någonting dumt. Of course. Så ska vi... med den här snubben. Mabari's stable for now, but not improving. Unless I get that herb I told you about, there's... Let me see. Yeah, that's exactly it. Wonderful. Give me a moment and I'll make this into an ointment. He looks better already. I'm sure he'd thank you himself if he could. Alltså när de gjorde Origins så tror jag inte att de hade mappat ut hur pass central karaktär Flemmet skulle bli för hela storyn hela vägen fram till Inquisition. A day, maybe two. There's enough ointment for him to make a full recovery. Why not come back after the battle? Submit to Duncan's taint. Duncans salta bit. Vad har vi på salta biten? Maybe. It's likely he understands you're responsible for curing him. Mabari are at least as smart as your average tax collector. Come back after the battle and just... well, take another look. Fan, vi kanske ska döpa Mabaren till Taint. Bra hundan. Vi ska döpa honom till Rufus. Hello again. Is there something you need? Well, let me know what you'd like. Eller så är vi lite cheeky och döpa hunden till speklockers. Ja, nu ska vi sälja lite skit här när vi ändå är igång. Wolfpelt. Köper vi lite sådana här. Vi ändå är igång. Kul att Blood Dragon Plate säljer för 420. Tycker jag. Right, man kan köpa en till backpack nu när man kommer tillbaka. Fuck. Ärligt talat, jag är lite sugen på att sälja Blood Dragon Plate ändå. Jag tar ett jävla tag när vi får sätta den på någon. Och i det laget så har vi ändå andra grejer. Tror vi gör händer. Köp en backpack, injury kits. Kalla mig tokig. Han hade sin special stash också. Jag vill inte gå miste om någonting. Vi stockar upp lite sånt där när vi ändå har cash. Helt enkelt. Så typ. Yes. Det är ingen som har skador just nu. Okej, då blir vi en Grey Warden. Det är klockan 10:15. Vi håller på fram till 11 kanske. Det där är lite väl. So you return from the wilds. Have you been successful? Yeah. Good. I've had the Circle mages preparing. With the blood you've retrieved, we can begin the joining immediately. Maybe we should tell you about Morrigan and her mother. There was a woman at the tower, and her mother had the scrolls. They were both very... odd. Were they wilder folk? I don't think so. They might be apostates.
Mages hiding from the Chantry. I know you were once a Templar, Alistair, but Chantry business is not ours. We have the scrolls. Let us focus on the joining. Ja, alltså som sagt, Dragon Age 2 har definitivt sin charm. Det är inte lika fräckt som Origins, men man bara släpper de tankarna så är det ett riktigt mysigt spel. När allt kommer kring. I will not lie. We Grey Wardens pay a heavy price to become what we are. Fate may decree that you pay your price now rather than later. I agree. Let's have it done. Then let us begin. Alistair, take them to the old temple. Nu väntar ett certified badass moment. Det här räknas väl som morgondagens arbetstid. Ta snacket med Kalle, jag kanske måste fakturera dubbelt för det här. Why all these damn tests? Have I not earned my place? Maybe it's tradition. Maybe they're just trying to annoy you. Jag ser att ni är några som droppar av nu. Superkul att ha er med ikväll. När vi satt och spelar Dragon Age. Det är skoldag imorgon. Klockan är ju faktiskt 10:15. Men supermysigt att så många satt och hängde med. Försöker göra det bästa av de här karantändagarna just nu. I only know that my wife is in Highever with a child on the way. If they had warned me, it just doesn't seem fair. Would you have come if they'd warned you? Maybe that's why they don't. The Wardens do what they must, right? Including sacrificing. I'd sacrifice a lot more if I knew it would end light. That's horrible. Shut up. Yes, Sir Knight. Try not to wet your trousers until the ritual starts. I've just never faced a foe I could not engage with my blade. At last we come to the joining. The Grey Wardens were founded during the First Blight, when humanity stood on the verge of annihilation. So it was that the first Grey Wardens drank of darkspawn blood and mastered their taint. We're going to drink the blood of those creatures. As the first Grey Wardens did before us, as we did before you. This is the source of our power and our victory. Those who survive the joining become immune to the taint. We can sense it in the darkspawn and use it to slay the archdemon. Let's get on with it then. We speak only a few words prior to the joining, but these words have been said since the first. Alistair, if you would. Join us, brothers and sisters. Join us in the shadows where we stand vigilant. Join us as we carry the duty that cannot be forsworn. And should you perish, know that your sacrifice will not be forgotten. And that one day, we shall join you. Davith, step forward. Aye. He chose poorly. Make us breath. Men nu, Davith, master the taint. I am sorry, Davith. Step forward, Jory. But I have a wife. Ja, just det här är... There is no turning back. Får ni blunda? No, you ask too much. There is no glory in this. I am sorry. But the joining is not yet complete. You are called upon to submit yourself to the taint for the greater good. Submit yourself to the taint. From this moment forth, you are a Grey Warden.
It is finished. Welcome. 2 more deaths. In my joining, only one of us died, but it was horrible. I'm glad at least one of you made it through. The beacon moment från Mass Effect, jo, de har ju sina tropes, Bioware, som de gillar att återanvända. Jag tror att första gången jag spelade Origins så blev jag så jävla paff när Duncan bara brutalt mördade Jory, att utan att tänka på de andra alternativen så klickade jag direkt på fan, jag kan inte, can't believe he killed Sir Jory. Did you have dreams? I had terrible dreams after my joining. Such dreams come when you begin to sense the darkspawn, as we all do. That and many other things can be explained in the months to come. Before I forget, there is one last part to your joining. We take some of that blood and put it in a pendant. Something to remind us of those who didn't make it this far. Take some time. When you're ready, I'd like you to accompany me to a meeting with the king. The meeting is to the west, down the stairs. Please attend as soon as you're able. Vad händer med The Grey Warden i nästa spel? Antar att ingen av huvudkaraktärerna kommer tillbaka. Eller en Hawk. Jag vet inte om jag vill spoila någonting, men mycket riktigt så spelar man ju Hawk i 2:an och The Inquisitor i 3:an. Mer än så säger jag inte. Helt enkelt. Du får upptäcka själv. Min lilla spelevink. Inga attributes, ingenting. In death. Jag tror vi tar den här sweepen, så kan vi bara göra lite OE. Vända igång. Rue Corporation. Jag menar bara överlag. Alla Bioware-spel har ju liksom något mått av ritual för att gå med i något så här elitförband. Världen håller på att gå till helvete. Åk till 3 planeter. Hitta en del av pusslet. Något typ av så här psycho-flashback. Mardröm. Ordnance of Constitution. Tack. Acid flask. Lägga ut. Perfect. Jag läser där. Great. Okay. Vet fan om vi har så mycket annat att göra. Vi bara fortsätter vidare. You risk too much, Kalen. The Darkspawn horde is too dangerous for you to be playing hero on the front lines. Där är you backstabbing That's bitch. the case. Perhaps we should wait for the Orlesian forces to join us after all. I must repeat my protest to your fool notion that we need the Orlesians to defend ourselves. It is not a fool notion. Our arguments with the Orlesians are a thing of the past, and you will remember who is king. How fortunate Marek did not live to see his son ready to hand Ferelden over to those who enslaved us for a century. Then our current forces will have to suffice, won't they? Duncan, are your men ready for battle? They are, Your Majesty. Oh, you this shit. is the recruit I met Evil. earlier on the road?
Nu måste du spela Awakening och Witch Hunt. Du får inte missa dem innan du går vidare på 2. Awakening är ju precis som Eldroni, så ganska stor expansion till Origins. Och Witch Hunt är ju bara en sån liten sista, då var det sista DLC de släppte innan 2. När man med Morrigan. Treans rekordförsäljning har säkerställt att vi aldrig kommer få ett nytt Origins. Jag skulle nog säga att The Witcher 3 har säkerställt att vi aldrig kommer få till Inquisition heller. Nej, jag vet inte fan. Alltså, man ska nog inte hoppas för mycket på BioWare just nu. Speciellt med tanke på allt man har hört om utvecklingen av del 4 genom åren. Vet inte fan, vi får se. Men ja, Iber spela Awakening. Thank you, Your Majesty. Every great... Your fascination with... Okej, nu det här bär emot, men vi hoppar igenom lite här nu. Send Alistair. So he needs 2 Grey Wardens standing up there holding the torch, just in case, right? You'll need to cross the gorge. Ja, det. Jag ska berätta vad vi gör. Jag tar mig vidare lite. Okej. Istället för att vänta på backup så vill kungen anfalla. Och han har skickat oss på att tända en eld i The Tower of Ishal. Och Logain, den där snubben i svart långt hår, silverrustning. Han ska komma in med backup när han ser oss tända eld. Det är planen, helt enkelt. Men liten spoiler alert. Det kommer gå till helvete. Jag ser så att vi går åt rätt håll. Jajamän. Vad har vi hört om 4 som har åt helvete? Det är väl lite såhär Jason Schreier snack på Twitter. Men att de höll på att utveckla det, scrappa det. Lite spännande när det skulle vara någon typ av så här hit and run grej till vinter. När man skulle bygga någon typ av guild. Men att de inte trodde på det, började om 0. Jag vet inte, jag måste uppdatera mig på exakt hur det där var. The plan will work, Your Majesty. Of course it will. The blight ends here. Han ångrar att han kom dit idag. Gammeldags. Tusen tack. Ta hand om dig så gott. Get corona. Ses och hörs. Archers! Vi ska runda av alldeles strax. Hounds! For Ferelden!
Let's cross the bridge and get to the tower of Ishal. Okej, jag ska runda av alldeles strax. Men jag tror inte att vi kommer att... Jävlar. Jag tror inte vi tar oss igenom hela Ostagar. Tyvärr. Help me. They're everywhere. They've taken the tower. You're Grey Warden. Right. Jag vill lite hjälp av de här två. Circle Mage, vad är det du kan göra? Arcane Bolt, Flame Blast, Weakness, Flaming Weapons, Lightning. Vi kan köra någon enstaka fight till innan vi rundar. Men fan vad kul det var det att sitta och streama lite längre tag. Måste jag säga. Kul att det är så många Jockes karantän-streams. Alla som satt och spelade Doom Eternal nu i förmiddags. Där ett år. Okej. Ta på den här grejen. Skoj skull. Gör så här. Jag tror den här ska bli träffad. All right. Lightning. Oj. Holy shit. Vilket slut på den streamen. Spelet kraschade. Ja jävlar. Ja. Så kan det gå. Men det var ju kanske internet som så åt med att stänga ner för kvällen. Okej, tanken var inte att vi skulle sluta på en black screen. Men så gott där ute. Vi hörs imorgon på sajten. Frag som fredag blir av på något sätt. Tack för att ni kollade. Stay safe där ute som alla säger nu för tiden.